I strålande solsken så är det faktiskt dags för säsongens sista snörapport här ifrån Romme Alpin. Nu håller vi öppet onsdag, torsdag, fredag, lördag och på söndag är det den sista skiddagen för den här säsongen. Det är gott om snö i alla backar, allt är öppet och nu med de här nytillkomna minusgraderna igen och solskenet så blir underlaget helt fantastiskt. Det är riktigt, riktigt bra åkning. Och blir du nu sugen och vill komma och njuta av de här sista skiddagarna, surfa in på vår hemsida, förboka ditt skipass. Vill du bo kvar, ja men då finns det rum kvar på skilodgen både för en längre weekend eller för enstaka nätter. Välkommen hit till Romme Alpin.